Intresset för EU-valet brukar vara minst sagt lamt. Drygt hälften av svenskarna röstade i valet 2014. Men en färsk mätning från Sifo på uppdrag av Europaportalen visar nu att drygt 70% av de svenska väljarna säger att de troligen eller absolut säkert kommer att rösta i årets EU-val. Händer det så är det en sensation. Så vad beror det här uppsvinget på? Vilka partier kommer att gynnas? Det ska vi diskutera med Dagens Nyheters utsända i Bryssel, Pia Gripenberg. Välkommen. Tackar. Och våra EU-parlamentariker Linnea Engström från Miljöpartiet och Peter Lundgren från Sverigedemokraterna. Varmt välkomna. Tack. Tack. Hörrni, inför EU-valet 2014 så mätte man också intresset i februari då, och då landade siffran på 53%, så 70% det är en stor ökning. Pia Gripenberg, vad tror du att det här beror på, det här intresset? Alltså, dels har det varit en del stora frågor, men största frågan det tror jag är Brexit. 2014 var det ingen som trodde att ett land skulle lämna EU, och nu är vi mitt uppe i det sista liksom, besluten för att faktiskt ett av de största länderna ska lämna. Det tror jag har skakat om väldigt många. Även om det är en utdragen och ganska krånglig process just nu, så bara det faktumet tror jag skakat om väldigt många. Sen har vi haft migrationsfrågan, ligger på EU-nivå väldigt mycket. Klimatfrågan också väldigt mycket på EU-nivå. Så det finns ett antal stora frågor som jag tror engagerar folk. Mm. Peter Lundgren, vad tror du? Nej, men det är nog en ganska riktig analys. Alltså, det har skapat ett helt annat intresse har det gjort ju, så att jag instämmer nog i föregående talare. Jag tror också Brexit har varit en stor bidragande orsak till att det är ett större intresse för det här nu. Och tycker väl också kanske att man har lyckats lyfta EU-frågorna lite bättre i alla fall hemma än vad det varit förut. Så att det har väl också säkert en bidragande orsak. Och sen återstår det att se på själva valdagen hur många som tar sig ur soffan och går. Mm. Hur mycket spelar regeringsbildningen in? Ja, den här ganska komplicerade menar du som vi ja, har haft. Den var lite utdragen. Säkert, men, och det kanske får människor att bli mer intresserade av politik och också det vi har att se att det är väldigt värdefullt det här projektet som vi har byggt tillsammans och Brexit-effekten möjligtvis att ja, det är gunga nu. Vi behöver vakta och intressera oss för de politiska systemen, annars kommer de kanske inte finnas kvar. Pia Gripenberg, vad tror du om regeringsbildningen? Hur mycket den spelar? Ja, den tror jag alltså både och. Jag tror att en del har blivit rejält trötta på politik. Men det är klart, politiska intresset har växt. Sen tror jag faktiskt också, jag kom på en tredje grej, och det är det här att omvärlden, alltså det man ser vad som händer i Ryssland, i Kina, i USA, det har liksom fått att liksom, för var världsordningen ganska given, eller för en så att säga, yngre generation var världsordningen ganska given, det är den inte längre. Men hur ser sambandet ut då? De där sakerna, vad är det som gör att man då känner plötsligt att oj, nu måste jag gå och rösta? Nej, men man kanske tycker att i den här stora världen där det gungar runt omkring och man har folk som sitter på mäktiga positioner som är oförutsägbara eller upplevs som hotfulla, då kanske Sverige är inte ett tillräckligt stort i sig själv eller tillräckligt liksom har tillräcklig kraft i sig själv, utan då vill man vara med i en större klubb helt enkelt. Och då är EU eller Europa är liksom det naturliga steget. Mm. I samma opinionsundersökning då, så från Sifo så visar det att Miljöpartiet, ni faller som en sten i opinionen. Alltså ni backar typ 9 procentenheter i opinionen jämfört med förra valet. Linnea Engström, vad är förklaringen till det tror du? Det är förstås en jättesvår fråga att när man står i ett politiskt parti, och jag är ju också en slags politikernörd, jag har alltid tyckt att EU-politiken är spännande. Men och vi har också gjort några väldigt väldigt bra EU-val just för att EU-valet är ju annorlunda än det nationella valet. Så att jag hoppas väl ändå att vi kan knapra oss upp lite grann från men de här. Men innan vi går dit, innan du ser den här förhoppningen, vad tror du att ni backar? Vad beror det på? Vi har varit tvungna att ta jättetuffa beslut och stå bakom dem i regering. Mm. Ja, migrationsuppgörelsen var ju en som verkligen går in på en fråga där våran kärnfråga. Och det är klart att det här är Sverige är en del av ett stort projekt där hela rörelsen har varit mot att hålla migrationen utanför. Mm. Och där har ju vi sagt i årtionden, decennier, att det är ingen hållbar väg framåt. Och det är det fortfarande inte. Mm. Men det får vi betala för, och det har vi fått betala för i regering. Mm. Så att, får jag lägga till en grej där? Alltså för jag var på när de redovisade liksom största intresset i olika medlemsländer för olika frågor. Och i Sverige, den mätningen gjordes då i höstas efter vi hade haft skogsbränder och jättevarmt och sånt här. Men klimatet är liksom toppfrågan som alla är intresserade av när det gäller EU. Och då är det ju väldigt märkligt att Miljöpartiet ligger så lågt i opinionen. Och det är intressant också i takt med att liksom svenskarna har blivit mer EU-positiva.
så har exoliberalerna också inte kunnat ta den bollen. Så att det är ju någonting att det inte är givet bara för att en fråga är väldigt viktig för väljarna. Så att, det är, att de går på det partiet som liksom har då miljö i sitt namn eller som är allra mest EU-positiva. Ja. Det är svårt att förstå, men vad, din analys? Alltså jag tror egentligen att många väljare tycker att jo, men alla partier är ju ganska EU-vänliga numera, även Sverigedemokraterna. Och då behöver jag inte välja det som är allra mest EU-vänliga. Eller att alla partier bryr sig om klimatfrågan, då behöver jag inte välja just Miljöpartiet. Utan då kan man använda, liksom man kan se på kanske mer en helhet på frågorna. Mm. Peter Lundgren, ett ögonblick. Ja. Ditt parti är ju det som har haft mest bekymmer med soffliggare, kan man ju säga. Varför är det så, tror du, att Sverigedemokraterna har flest soffliggare? Det har väl varit traditionellt så också att vi har inte funnits i EU-parlamentet innan. Intresset har varit väldigt litet ibland våra väljare för just EU-politiken. Nu har vi suttit med en period här nere. Det har skapat ett annat intresse, vill jag säga, i partiet och bland våra väljare. Man har blivit mer medvetna om kanske hur mycket EU påverkar människors vardag. Och jag tror att det här valet kan bli riktigt intressant, för att det var jättemånga människor som ville ha alltså ett extraval. Och det blev aldrig ett extraval, istället blev det en ohelig allians. Och därav tror jag att många kommer att gå och rösta den här gången, just för att man är missnöjda med vad som har hänt och att ni faller på hemma. Alltså nu i opinionsmätningarna, det ser jag som alldeles naturligt. Ni straffar konsekvent familjerna, människorna som bor på landsbygden. Nu gick ni ut igen och förklarade att nu ska bensinskatterna höjas. Miljön blir inte ett dugg bättre av det. Det enda ni gör det är att ni använder piskan över ryggen på barnfamiljerna som bor på landsbygden. Som inte har några andra alternativ. Och det är det väljarna straffar er för. Ja. Och det kommer att bli så i EU-valet. Om jag får svara då. Ja, och kanske också lite till det som Pia var inne på. Mm. Nej, men det är klart att den här... fler och fler rankar klimatfrågan som väldigt, väldigt viktig. Och den viktigaste frågan som också EU ska arbeta med. Men vi är långt ifrån den krismedvetenheten som vi behöver ha. Och när det väl kommer till livsstilsvalen och vardagsvalen, då är inte svensken och inte europeen heller beredd att göra den stora omställning och de stora avkall faktiskt från livsstilsval som vi behöver göra. Och jag menar, är det någon som gör det här på ett fantastiskt sätt och mobiliserar den unga generationen nu, då är det ju Greta Thunberg. För att hon kan säga det här som Miljöpartiet har sagt i decennier och få med sig människor. Ja, vad gör tyvärr, de om du bor i Norrland? Jag får prata till punkt nu. Ja, förklara så för en Norrlandsfamilj vad de ska göra. Som även ditt parti göder, och det är därför dina väljare ligger hemma på sofflocket, ett stort politikerförakt. Och det är det vi alla måste kämpa emot. Och att bara hålla på och bärsa på det partiet som faktiskt vill göra någonting åt klimatkrisen, det kommer inte att hjälpa vår omvärld. Barnfamiljerna och landsbygden. Vi bärsar inte barnfamiljer. Vad är det för struntprat? Vad gör du om du bor i Norrland? Linnea Engström och Peter Lundgren. Vad gör du om du bor i Norrland? Det är förakt. Vad gör du om du bor i Norrland? Vad gör du då? Peter Lundgren och Linnea Engström. Nu pratar vi om opinionsläget. Vi kommer att debattera frågor, absolut. Ja, men det, så ni kan vara lugna, ni kan vara helt lugna med det. Ja, men det här är om vi kommer tillbaka till EU-valet, så är det här den här typen av partier som du tillhör, som Sverigedemokraterna tillhör, de göder ju, underblåser det politikerföraktet. Peter Lundgren. Ni tar upp själva, så det behöver ni ingen hjälp med. Peter Lundgren, jag skulle vilja fråga dig en annan fråga. Det du säger nu är att folk kommer gå och rösta på Sverigedemokraterna därför att de protesterar mot att det inte blev ett extra val och hur det var. Är det så du vill mobilisera väljarna? Nej, men jag tror att många väljare resonerar så. Att man ser det här också som man kommer använda EU-valet som en reaktion på vad som händer i politiken hemma i Sverige. Och det är därför ni tappar. Pia, ni har orsakat situationen själva när ni straffar barnfamiljerna. Nu får du vara. Pia Gripenberg, tror du på det som Peter Lundgren säger här, att det kommer vara en proteströstning här? Det kan väl vara till en viss del, och jag tror ju att det går att mobilisera väljare i EU-valet genom att använda strikt inrikespolitiska frågor naturligtvis. Det går ju att använda det. Men sen kan man ju säga att som jag tror kan driva, om man tittar till exempel på Storbritannien och Brexit-omröstningen, där gick ju väldigt många soffliggare och röstade i den folkomröstningen som inte hade röstat länge på i vanliga nationella val. Och då var det ju för att den här Brexit, det var ju också så här identitetsgrej. Det var verkligen låg känslomässigt nära väldigt många och som då blandade ihop massa frågor, men liksom det hade ju
I retoriken var det mycket att det är det som händer i Bryssel, det är felet att det är så här ser ut så för ditt liv. Men jag tror att om det kommer så här stora frågor på EU-nivå, det kan ju också mobilisera svenska lärare, väljare. Till exempel, ja, ska vi byta kronan mot euron? Ska svenska unga män och kvinnor slåss i ett europeiskt försvar? Alltså sådana så här stora frågor, det tror jag kan också mobilisera väljarna. Sen om de kommer att debatteras i det här valet, det vet jag inte faktiskt. De här opinionssiffrorna, om de håller i sig, så betyder det också att liberalerna åker ur EU-parlamentet. Varför vänder väljarna liberalerna ryggen? Ja, säg det. Jag vet faktiskt inte, men det är, möjligtvis är det... Liberalerna gjorde ett bra val när de hade Marit Paulsen som ett av namnen. Det är ju väldigt mycket personval i EU-valet också. Det är mycket större inflytande vilken person det är som sitter än partiet liksom jämfört med ett nationellt val. Så att möjligtvis är det att i Sverige vet inte folk vem som är liberal i Europaparlamentet. Tyvärr tror jag det kan vara samma sak med Miljöpartiet. Det är ganska okända som sitter i svensk väljares ögon. Men jag vet, nej, jag är faktiskt inte så. Men det är faktiskt lite absurt just att om det EU-opinionen är väldigt vänlig numera, alltså det är väldigt positivt för EU, att då liberalerna som är mest positiva att de inte får fler. Och det kan ju vara faktiskt helt inrikespolitiska skäl i Sverige som har gjort det också. Nu ska Peter Lundgren och Lena Enström, ni ska få varsin fråga. Jag vill inte att ni attackerar varandra nu, utan jag vill att ni svarar på frågan istället. Är det okej? Okay? Ja, bra. Lena Enström, vi börjar med dig. Hur ska ni mobilisera era väljare inför EU-valet nu? Ja, vi har ju nu två kända namn då på toppen, så att vi har ju tagit till oss av i alla fall den frågan. Vi har ju Alice Bah Kuhnke och Per Holmberg som är två kända namn. Och vi tror att de kommer att mobilisera våra väljare. Någonting som jag tycker är väldigt viktigt att poängtera är ju också att det som, om vi tittar på Brexit och vad som hände där, så var ju det också mycket falska nyheter, alltså mycket politikerförakt, och man skyllde många interna problem, påhittade problem också faktiskt, på EU. Och vi tror att det är viktigt med en kunskapsfokuserad och initierad debatt, och att vi inte slår varandra i huvudet med olika påhopp på det här sättet, utan att vi faktiskt försöker hålla oss till hur bygger vi den här unionen tillsammans. Tack och för det. Vi är positiva till EU. Ja, tack för det. Mm. Peter Lundgren, hur ska ni mobilisera era väljare? Genom att i valkampanjen också påvisa det vi ser som ett problem med EU. Vi ser det inte som en extrem åsikt, till exempel att låta Sverige ha det avgörande bestämmande rätten vad det gäller frågor som rör vårt land. Där sitter svenska folkets folkvalda ledamöter och har den detaljkunskapen om vårt land som behövs. Här nere är vi 20 stycken som inte samarbetar någonting sinsemellan för att föra Sveriges frågor. Och problemet blir ju också då att varför ska vi låta till exempel parlamentariker som kommer ifrån alla andra EU:s länder, Spanien, Frankrike och så vidare, sitta och bestämma över svensk skogspolitik till exempel. Det anser jag att man har mer kompetens till i Sveriges riksdag att göra. Man har pratat ifrån andra partier i många EU-val innan, och vi har hört det till leda ett smalare men alltså vassare EU. Och det är precis det som behövs. Det EU vi har idag vill inte vi ha ifrån mitt parti. Vi vill ha ett typ smalare. Pia Gripenberg, Liberalerna, de går ut med mer samarbete inom EU, koldioxidskatt som ska tas in av EU. Kommer det att locka några väljare till Liberalerna, tror du? Det är jättesvårt att säga faktiskt, och det är... Ja, jag avstår. Jag har faktiskt ingen aning. Den var svår. Mm. Jag erkänner. Nu ska vi se. Ska vi våga er på att tippa? Hur kommer valdeltagandet att landa till slut? Vi börjar med dig, Pia Gripenberg. Ja, det var drygt 50 förra valet. Då. Europaportalen trodde 70 kanske. Jag säger att det landar på 65. 60-65. Linnea Engström? Jag är inte så positiv. Jag tror, men kanske 60 då. 60? Ja. Några procentenheter bättre än förra gången, för att när det väl kommer till kritan så är det samma problem som vanligt, att folk orkar inte engagera sig. Det där är något långt borta. Och det är ju oftast dina väljare som inte orkar engagera sig. Varför orkar inte de engagera sig? Ja, mina vill inte säga det, för det är nog rent generellt. Alltså, om du tittar på EU-valet så är inte folk speciellt intresserade. Det är också kanske en brist i mångt och mycket ifrån att svensk media är för dåliga att i Sverige rapportera om vad som händer i EU-politiken då.
Alltså tittar man nu då så kan jag ju säga, nu har vi snart varit här i 5 år. Och normalt sett så jag gör intervjuer så här kanske 5-6 gånger i månaden. Nu är det 5-6 om dagen. Mm. För nu närmar vi oss valet. Nu blir det som vanligt ett jätteintresse från media i kanske 1,5 månad. Fram till valet avklarat. Och sen när man släckt studiolamporna där, jaha, då var det klart, då kan vi vänta 5 år till. Jag håller med, verkligen. Pia Gripenberg, du som är stationerad. Ni kan ju börja med att ha presskonferenser till exempel för oss som faktiskt är här i Bryssel. Mm. Mm. Det skulle ju vara bra. Ja, och sen, vad var frågan? Nu glömde jag bort den. Alltså, Peter Lundgren tog upp här att mediebevakningen är dålig helt enkelt mellan valen. Mm. Vad säger du? Alltså den är ju, grejen, man följer ju en fråga. Och ibland är frågan i Bryssel och ibland är den i Stockholm. Och det är ju liksom att säga att man... Har vi slutat skriva om EU om vi bevakar när det håller på att debatteras i Sveriges riksdag? Det har vi ju inte, utan det är liksom... Men till exempel en sån fråga som du tog upp, Peter, om svenska skogen och förnybart direktivet. Det var ju, jag tyckte det var ganska låg. En jätteviktig fråga för Sverige, och vi har ju eget bestämmande över vår skog fortfarande. Det är än en gång viktigt att hålla sig till fakta, eller hur? Att inte säga att EU bestämmer över skogen när vi inte gör det. Och där skulle vi ha kunnat ha en jättestor mobilisering, tror jag. Men det var mest miljöpressen som skrev om förnybart direktivet. Jag faktiskt att alla politiker, både de som sitter här och de som sitter i Sveriges riksdag, tycker att vi skriver för lite om deras frågor. Så tror jag det är. Ja, generellt. Men vad tror du, Pia, skulle kunna få väljare att liksom vilja gå och rösta? Vad skulle kunna hända? Liksom, finns det någon sån här... Nej, men det är väl om det bränner till kring någon liksom just sån här fråga som folk relaterar. Nu kommer, jag tror ju inte den här valutafrågan, att man debatterar om vi ska euro eller krona, den tror jag faktiskt inte kommer upp. Men det är en sån här som kan få det att bränna till. Eller det här med ett gemensamt försvar och så vidare. Ja. Men det är, jag tror vilken, det är faktiskt... Vilken det fråga ligger närmast till liksom att få... Ja, den här med försvar och säkerhet ligger ju, den är ju faktiskt högaktuell. Så det kan ju komma upp utan tvekan. Och sen ligger det också, alltså sen ligger så här konsumentnära frågor som liksom livsmedelssäkerhet och liksom djuruppfödning. Det finns ju mycket sådana frågor som är engagerade, och det kan man, och det är ju verkligen EU-frågor. Vi får se hur det blir, hörni. Tack så mycket för att ni kom hit. Det blev lite oväntat här, men vi klarar det. Vi har varit med i bra politics, det är därför vi är så här. Tack snälla för att ni kom hit. Så.